Jävla. Tror det är en fyrkant, jag vet inte. Kanske en choklad. Fuck you, granny, wow. Fuck you. No. Detta kan inte vara en backa. Ni är rund ju. Fick allt jag önskade mig hittills. Hello, bitches. Ska vi battlas? Oh yeah, bitch. Fuck again, fuck! Fuck again, res dig! Again, attack! Res dig, bitch! Så är det liv.